Boys, Sara Larsson på Liseberg. Mäktigt. Du är med? Jag kanske har glömt USB-minnet. Antingen på bryggeriet eller på Liseberg. Vad fan är ni? När gick ikväll? Ja, vi kommer nu. Tor, vi är klar nu, eller hur? En sekund bara. Du vet du. Nej, men alltså när vår sommarturné är slut så brukar vi ta en paus från spelningar och sånt på hösten. Och nu är Johan och Krille på möten och såna där grejer hela tiden. Så jag tänkte att det är dags att testa vingarna lite. Så jag ska pröva att bli DJ faktiskt. Och jag kallas för DJ Tornado Storm. Ja, tjena. Nu står vi här utanför post. Det är ju otrolig sol här, så vi får lite roliga face. Sol. Vänta lite. Jag tror faktiskt det är bäst om jag tar den här. Alltså att jag snackar om att vi är här och sånt. Det är ändå min show här. Ja, ja. Okay. Kör helgen, så att jag kan ta. Men stå i mitten då, tror jag. Kolla på den här jäveln. Tjena. Nu är vi framme i Göteborg och här är då vårt favorithotell, Clarion Post. Vi är här för att det kommer bli DJ-gig. Tjena! Min dotter blir så jävla glad. Ja, vad roligt. Tack så mycket. Hej killar, vad trevligt. Ja, är det för tornadostorm eller det vet du? Det är härligt att solen ligger på här, så man blir man så snygg. Man får sånt här face. Mm. Hela. Så här. Kan vi få en bild? Så ja, ska vi upp till rummen. Post är... Ja, vi gillar post. Vi har fått priser. Världens bästa hotell. Okej, grabbar, jag behöver lite privacy här nu, för jag måste ladda ner lite låtar för ikväll. Lagligt. Har du fixat wifi då? Hur många låtar har du nu? Jag närmar mig ju 50 låtar nu faktiskt. Yes. Jävlar, Tor. Fan, vad många. Det är riktigt bra. Gud, vi hörs sen. Ha det bra. Tja. Ja, just det. Ja, det här är ju något som Tor har tjatat på väldigt länge, att få vara DJ och att vi ska kalla honom för DJ Tornado Storm och sånt. Så att vi kände väl att nu när vi är lediga så kan väl vi hänga med Tor istället. Ta Tor-rollen lite mer och bara hänga på. Och... Chilla! Alltså, vem imponerar han, det där? Han ville imponera ingen. För kamera. Ingen. Det låter bara och är jobbigt. Alla kan ju göra sådär om de lär sig att köra motorcykeln. Det är ingenting man imponerar med. Ska jag säga hur man gör? Så här. Är ni ute och kör Pokémon nu? Kungen. Ja, då står vi utanför bryggeriet. Det är här Tor ska leverera ikväll. Är du nervös? Jag är riktigt nervös. Nej. Jag tror det kan bli bra. Nej, men alltså det som är nice med att vara DJ, det är när du ska gå och soundchecka och kolla in stället och såna där grejer. För att du behöver inte ha med någon utrustning. Det räcker ju med att ha ett USB-minne bara. Så kan du åka runt hela världen med det här liksom. Och det här rymmer ju typ 100 låtar lätt liksom. Kvällens klubb, Tor. Oj, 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 Tor. Har du bestämt vilken låt jag ska köra som första? Nej, jag tar det på Bollywood. Jag passar på att filma lite här och göra lite reklam på Snapchat. Kan du byta låt? Ja. Det är Spotify. DJ Spotify. Ja, Tor. Jag tycker det känns jävligt bra faktiskt. Jag tror att ikväll här kommer det hända någonting som inte kommer glömmas på ett tag. Nej, men det känns skitbra. Jag kommer förberedd liksom. Jag satt ju i morse och höll på. Du körde ju Snoop Dogg också. Ja, jag körde Snoop Dogg. Snoop Dogg är ju körd. Två gånger. Ja. Jävlar, Tor. Grattis. Det är Tor och Snoop. Nej, men alltså tydligen så var det ju en till artist som var bokad samma dag där nere i Göteborg. Så Sara Larsson. Så jag tänkte att varför inte ta med grabbarna? Kan vi gå och kolla? Kanske man får lite inspiration eller något sånt där. Spelningen sen. Ja, ni kanske undrade vad det var jag ledde er, men det är alltså hit. Till Liseberg? Vad ska vi göra här? Vi ska in här. För att ikväll kommer Sara Larsson köra. Det är en väldigt... Smart, Tor! Jävla, Tor! Kör vi, boys! Sara Larsson på Liseberg, mäktigt! Du är med? Nej, men jag tänkte... Häng med! Jag tänkte det, grabbar, självklart ska vi gå på Liseberg. You keep turning me on. It ain't my fault. You got me so gone. It ain't my fault. I'm not leaving alone. It ain't my fault. You keep turning me on. I can't come in. Come in, det här är en bra kompisgängbild. Snygg! Max, kolla, snygg! Spisen und snacks!
Spisen snacks. Undrar vad DJ Hunk är någonstans. Det här tycker jag är jävligt, jävligt klyftigt alltså. Den här heter ju Balder. Och så efter, Bilder. Smart. Smart. Sen har du också en basket-grej här borta som heter Balder. Toaletter! Jag skulle ju. Det är riktigt lika med de här jackorna. Ja, ha det så bra! Ha det bra, hej då! Ett, två, tre. Det är tur att Sara och jag inte kör samtidigt. Ni hade ju kunnat liksom dra. Eftersom vi kom med vårt kamerateam där på Liseberg så fick vi en jävligt smart idé. Vi filmar hela Sara Larssons krig från start till mål. Lägger en piratkopia på vår YouTube-kanal så samlar det views där. Exakt. Men sen kom det några vakter och bara åh, nu får du inte filma här. Så det är vår kamera. Mm. Och varför skulle inte vi få filma vad vi vill då? Ja, vi kommer nu. Tor, vi är klar nu, eller hur? En sekund bara. Det vet du. Det vet du. Nej, men alltså efter Sara Larsson där så hade jag ju en till liten överraskning. Överraskning två. Jag bjöd över grabbarna till mitt hotellrum för en liten à la carte, så att säga. Ja, kvällens andra överraskning till grabbarna här. Beställde upp lite burgare. Ah. Tack Thor. Hugg in. Det är till kamerateamet också. Fan vad schysst. Det är lugnt. Ja grabbar. Thor, det börjar närma sig gig. Ja jävlar. Pino, det blir tomt Thor. Nej men alltså jag skulle absolut inte säga att jag är nervös liksom, eller något sånt där. Det är jag inte. Men när vi är ute och spelar med grabbarna så här, det vet du, då är det ju alltid bra med folk. Så att det har man ju aldrig liksom oroat sig över. Men det är Tornado Storm, det är ett litet nytt koncept liksom. Så man vet ju inte riktigt. Tor, vad ska du göra om det blir tomt? Nej, det är bara fejka skada. Vänta ut tiden och ta pengarna och dra. Jag har inte riktigt bestämt mig för vilken låt jag ska öppna med. Men jag har några alternativ. Lite upptempo. Hur lät det dagsatt? Tor! Hur lät det dagsatt? Upptempo på popdisco. Vet du vad Tor? Visa oss! Jag har ju en playlist som heter Did Tornado Storm faktiskt. Mm. Mm. Hur många låtar? Typ 18. Playlist på 18 låtar. Vad tror ni om den här låten då? Den är rätt röstig som, första, tänker jag bara. Mm. Så här. Bara för att den börjar cool typ. När du startar och kör första låten, kör en låt som folk har hört. Ja. Det är en, men det finns inga heta låtar som folk så här, som första, är heta just nu. Så här, första 15 låtar, ja. Bara hits. Ja, första 15 låtarna. Okej, okay, men jag måste kolla lite på vad det är jag har för låtar här nu som hunklar. Jag börjar tänka lite på vad jag hade gjort. DJ Klito Chris. Vad hade jag börjat med? Ska jag säga vilken låt jag tycker Thor borde ha som intro? Ja. Tom Jones, Sexbomb. Den borde du ha, Thor. Som intro. Sex bombs. Fatta det. Så gå upp till den. Claes-Göran Hederström. Banne mig. Det börjar verka kärlek. Banne mig. Swedish House Mafia. Det är ett säkert kort varje gång. Ja, Swedish House Mafia funkar alltid. Fan vad kul om du började med. Så jag tror att man är smart. Så I'm a Barbie girl. Eller Paradiso. Då är det över. Får inte glömma bort att fansen nu för tiden är ju unga. Så de är yngre än liksom Bailando-tiden. De fattar inte. Nej, Bailando. Jag vet inte vad det är. Nej, men Bailando har jag. Fan. Den har jag inte laddat. Lagligt. Axel Ingrosso. Kevin Kleen. Fan vad den här alltså. Tor har fått virus på datorn. Mm. Det blir inget gig. Jävlar vad det är virussidor jag är inne på nu. Får se. Filma skärmen. Nej, men det är lagligt. Varje avsnitt får jag hostattack av skratt nu. Aj jävlar, jag händer ingenting. Fatta kvalitet också. Riktigt dåligt. 50% lägre än alla andra. Shit.
punk, vad kul! DJ Skratt! Fan vad kul om det kom en låt som är med sån här radio... radiostämpel på. Typ såhär... Radio FM! Latest hits. Johan, vad heter den här nya Calvin Harris-låten? Börjar bli brådis. Jag ska kolla. Klockan är 9:15. Jag ska kolla vad den heter. Jag kommer fan inte ihåg själv. Tor, har du visat ditt, vet du, monster-USB till kameran? Nej. Borde fan göra det. Tor, ett USB som är typ så här stort. Med sladd till. Livsfarligt. Alltså det är, en dator. Du måste plugga in ett eluttag för att använda det. Det är sån här, vet du, fläkt på. Det är sån här dator som man hade i skolan, sån här Dell som det stod som en skärm på. Det är en Dell-apparat. Det är en sån. En gång när vi skulle på gig och skulle flyga så kom vi inte på planet, för de trodde det var en bomb. För det var så sladdar och skit i en jävla box. Har du sett hur stor en Sagan om ringen-bok är? Alltså de är ju så här tjocka. Och Harry Potter och de här grejerna. Bibel också. Bibel. Den är bra. USB är större än en sån. En sak som är rätt viktig om man ska vara DJ, det är ju musik. Det kan ju vara bra att ha det redo när man ska vara DJ kanske. Ja. Tor verkar inte ha så många låtar. Nej. Nu laddar ni dem där. Hur många låtar har du nu? Jag fick ju en jävla last av hunk. Så att nu... Ja, det är ju... Ska se. Jag har en mapp som heter Övrigt. Här har jag alltså... Vad har du där då? 7? 16 låtar. Jävlar kroppen! Men vad har du mer då? Fan, är det en CD-skiva som du har lagt in? House liksom. Hur mycket har du? 5. Jag vill inte höra siffror som 5 och sånt. Om man behöver... Ja, men det är drygt en 30 låtar. 30? Fan, det är jävligt riktigt svårt om någon skulle önska låt. Det är riktigt liten chans att Tor har. Ja, men det går inte. 9, 10, 11, 12, 13. Bara 13 pers där som vi kommer med på lista. Shit, nu skrev han du rånar mig. Fan, vad han håller på. Det här känns ju typ som låshäng nu, tycker jag. Ja. När ska vi dra? Vad gör du så? Jag måste nog fan springa ner till... Pressbyrån. Vadå då? Jag måste köpa tuggummi. Jag kommer snart. Riktig luring. Kan inte ni springa efter och se vad han gör? Spring efter honom. För jag tror inte Tor ska gå och köpa tuggummi nu på Pressbyrån. Mm. Det lät som en jävla bomb. Fan, okej, så här är det. Jag kanske har glömt USB-minnet. Antingen på bryggeriet eller på Liseberg. Och jag sa ingenting nu till grabbarna. Men jag ska lösa det nu. Jag kommer dra och fixa ett USB på något sätt. För att det finns liksom ingen musik just nu. Ja. Hej, är du ledig? Ja, visst. Varsågod. Okej. Okej, vänta. Vad är... Jättebra. Ja, men det blir... Okej, men du, jag kommer om en stund. Liksom. Jag kommer ju här. Tack. Nej, men alltså det höll på att bli riktigt pin där ett tag faktiskt. Det ska jag erkänna, riktigt pin. Men jag hann springa iväg och köpa ett nytt USB-minne. Det här ser ut som en liten nyckel. Det är kul. Sen var jag med i matchen igen. Vad fan är det här? Tor, vad fan har det varit? Tor. Ja, men det är... Klockan är jävla lång tid för tuggummi. Ja, men det är ju lugnt. Vi drar direkt. Ja, men jag måste bara fixa en grej på datorn. Det går skitfort. Vadå? Nej, men det är bara... Kolla mejlen. Var var ni någonstans? Eller var... Pressbyrån bara. Vänta. Okay. Vänta. Hallå? Vänta, jag kör. Vänta, jag ska bara köra högtalare. Vänta. Vad fan är ni? Ni har gig ikväll. Är ni på väg, eller? Ja... Ja, vi kommer nu. Tor, du är väl klar nu, eller hur? Ja, en sekund bara. Vi väntade på Tor. Han har varit och fixat någonting. Det är därför. Tja! Han är sur, eller? Vansinnig. Han var vansinnig. Jag ska se som det. Tor, hur känns det? Jag är laddad, alltså. Eller allting hänger på hur många som är där. Fan, jag älskar Göteborg! Oh, shit! Det är helt tyvärr. Det är helt tomt. Johan, men det är ju kö där ju.
Det är ju kö till klubben. Ja, Tor! Ja, där, det var bra. Soj. Det är ju mer press där inne än vad man tror. Alltså. Den här publiken, de vill ha blod. Men nej, jag är taggad. Det kommer bli ett bra sätt. Jävlar, kolla molnet. Lycka till nu, Tor. Jävlar, Tor. Wow, shit alltså. Oh, vad staty. Ligger lite bråte. Tja, Hunk. Oh, där är Hunk. Tja, Hunk. Jävlar. Oj, jävlar. Nej, men alltså när vi är ute och spelar med, det vet du, så är vi vana vid lite mer typ lyxiga loger och sånt där. Och det här var inte riktigt så. Men jag tyckte faktiskt ändå att det var helt okej okay, liksom. För att ja, DJ Tornado Storm, det är ett nytt koncept och man måste ju börja någonstans. Det var du som ville köra på egna ben. Ja. Inte var det vi som sa. Öppna upp lite här bara. Det är lite luft. Fan, akta så du inte... Ah, okej. Okay. Gött. Då säger du i Göteborg. Ja, men det kommer fan lite folk här. Nej, så är det kö. Typ. Jag litar på de här gubbarna, det vet du liksom. Jag tror det kommer bli jävligt bra faktiskt. Bra lista, det är bra tryck och... Så det är nästan 1000 bärs på listan, så det... kommer bli en riktigt bra kväll faktiskt. Men Tor, bara så du vet så att liksom... Även om det blir tomt så... tycker vi du att du är grym ändå. Tackar ni grabbarna eller? Ja, lätt! Fan vad gött! Här nu är vi fulla och goa! Är det bra? Skriker Tor alltså. Fan större än Avicii där. Säger det, jag kan bli din manager. Nice. När ska vi gå ner då? Snart eller? Ja, det var så här special med honey typ. Nästan lakrits smak. Vadå? Vad tycker ni? Jävlar Tor! Vad fan Tor? Eller? Du har samma som Didi Hunk. Vadå? Ska du ha sådär har du tänkt? Vadå? Didi Hunk? Kul. Samma. Men folk kommer typ tro att du är Didi Hunks kusin eller något. Det funkar inte. Hon kan inte du ställa dig upp? Det är kul att se bredvid. Men jag tror du får fan, du får ta på. Nej Tor, nej. Nej Tor. Tor, okay. Du måste ha din egen grej. Okej, om alla typ fattar att du skojar eller något. Men alltså, vad fan, folk kommer ju typ tro att du vill vara. Du är DJ Tornado Storm, inte DJ Hunk 2. Nej, jag byter om. Ja, det var ingen bra idé. Ja, men vad ska man sätta för betyg på den här tillställningen då, Krilla? Vad tycker du? Nej, men jag skulle säga 4 av 5. Mm. Jag är mäkta imponerad. Han gjorde bara fel 2-3 gånger. En gång blev det tyst, men det var liksom mycket folk, bra stämning och kul. Ja, kul att Didi Tornado Storm drar en publik. Mm. Känns bra. Jag tror att vi kanske får se mer av Didi Tornado Storm i framtiden. Tror jag också. Kanske på Summerburst. Nej, men det... Jag tyckte faktiskt det var jävligt kul ikväll. Det gick bra liksom och allt sånt där, men fan... Jävla stress alltså. Det, jag tycker nog det är softare att så här, köra som vanligt, men det vet du liksom. Och inte behöva ta så jävla mycket ansvar och sånt där, för fan... Stressar jävla mycket ikväll. Det är jävla USB-minnet. Vi får se, det kanske blir någon mer gång, eller så lägger jag kanske lurarna på hyllan. Ingen vet. Fullmåne i natt. Bra jobbat, Tor. Ska vi på gala här nu? Följ med oss in på röda mattan på Kristallendal. Fan, jävla skavsår. Stäng av kameran. Varför inte? Varför inte? Seriöst? Nej, nej, nej.